Du ligger där. Ja. Kan vi hitta på nu då? Kan vi hitta på? Vad kan vi? Vad är bollen? Hämta bollen. Hämta bollen. Hämta, nej, hämta bollen. Bollen. Där. Jo, kom till den. Kom då. Ja. Vad är bananen? Vad är bananen? Hämta bananen. Hämta bananen. Vad är bananen? Där. Duktig. Kom då. Vi byter. Här. Vi byter. Titta. Matta bollen. Ja. Bra. Då tar jag bananen.